kan inte cykla. Lennart har det svårt. Det är något med balansen som är fel. När Lennart ska cykla går allting snett. Det skaver och det kränger och vinglar lite lätt. Så har alltid varit sen Lennart var grabb. Koordinationen har aldrig varit snabb. Åh, Lennart har dålig motorik. Stackars Lennart, han kämpar och sliter. Lennart har dålig motorik. Mot han så kommer ingenting biter. Lennart har dålig motorik. Yeah, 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 yeah. Lennart han har en hustru sedan många år tillbaks. Men de har inga ungar, håller aldrig några få. För när det lider emot kvällen och parningsleken ska ta vid, då får Lennart problem och han träffar jämt bredvid. Så har alltid varit sen Lennarts debut. Han hade krut i brallan men det kom aldrig ut. Åh, Lennart har dålig motorik. Stackars Lennart, han kämpar och sliter. Lennart har dålig motorik. Mot han så kommer ingenting biter. Lennart har dålig motorik. Yeah, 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 yeah. Lennart for iväg till en fabrik och bad om göra motorik. Men chefen sa, jag gör vi bara stativ. Då tog Lennart fram sin kniv och stötte den i chefens kropp. Trodde han, men snart han fann att han stötte i en annan man. Stötte i en annan man. Åh, Lennart har dålig motorik. Stackars Lennart, han kämpar och sliter. Lennart har dålig motorik. Mot han så kommer ingenting biter. Lennart har dålig motorik. Yeah, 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 yeah. Lennart